Dina analys av matchen, vad tycker du? Ja, jag tycker väl att vi började ganska bra i första perioden, första 10 minuter. Jag tyckte att vi hade mest av spelet, men sen så började vi tumma lite på de enkla sakerna i egna zon och då kommer kungan in mer och mer i matchen. Och sen tycker jag en jämn match överlag. Sen kanske vi har lite hetare chanser, men kungan blev jättebra. Vi visste vad vi skulle få komma till när vi kom hit idag. Så det, vet att de kör, jag bara tittar faktiskt på Nicka och Kungälv också här sist. Ja. Kungälv gjorde en jättebra match mot dem också, så jag var beredd på att vi skulle gå undan här. Ja, visst. Det var väldigt välspelat, väldigt bra match tycker jag. Det var bra tempo från båda lagen. Och det tycker jag också, absolut. Och vi vet ju, eller sen tidigare match, förutom första mötet när vi var hemma då, ganska så stort. Men sen efter de andra matcherna så tycker jag Kungälv har ju växt in i det. För varje match och jag visste att det skulle bli jättetufft här idag. Så jag är jätteglad att vi får 2 poäng med oss idag. Ja. Absolut. Det är ju så när det kommer till straffläggning så då kan ju allt hända. Så att, var ni ändå nöjda efter 60 minuter att ni har fått med poäng? Ja, efter hur matchen led så är det klart att vi hade ju rätt mycket powerplay. Vi gjorde inga mål. Sen hade ju Kungälv rätt mycket powerplay i slutet på matchen. Och då är det klart, då är man nöjd med 1 poäng. Och sen är det som du säger 50-50 på straffläggningen. Så att, nej, jag är jättenöjd med 2 poäng, alltså, det får jag ju säga. Och sen kunde det gått precis hur som helst. Alltså. Bara att vi 2 poäng idag var nöjd med i alla fall. Men just det att PP idag, är det något som du känner att vi kan göra något annorlunda? Eller är du ändå nöjd med? Nej, vi skapar ju mycket chanser, gör vi ändå i powerplay här. Även om vi inte sätter dit så finns det bra intentioner hela tiden i det, tycker jag. Sen går det inte att skapa varenda powerplay. För jag menar, till slut så lever sig motståndare och vi spelar också. Ja, då, precis. Som tar bort spelmöjligheterna då. Men på det stora hela sättet är jag nöjd ändå med det. Sen inför det sista provet, har ni pratat om något speciellt? Liksom, att du... Vi visste att de skulle komma ut och köra ännu hårdare då, för som jag sagt, jag såg ju matchen mot Nittorp och sist här också och Kungälv kör ju rätt så hårt, de checkar ju rätt tufft då och vi har ju ung backbesättning så att vi skulle titta upp, vila på skallarna och vara beredda på att de kommer då. Framförallt att spela betydligt enklare egen zon då. Men något jag hade tryckt på extra innan matchen att ni skulle... Försöka få ner farten på Kungälv genom mitt zon då. Det är ju lite, nu lyckas det inte 100% idag då, för de är duktiga, det är svårspelat lag Kungälv, absolut. Så att, det är ingen lätt uppgift att komma hit alltså, det är tufft där. Jag är nöjd. Det kändes lite också som att matchen svängde över lite beroende på vilket lag som fick PP, om man säger. Ja. När de fick PP i första perioden, eller kanske efter 10 minuter någonting, så då kändes det som att då fick de med sig någonting att gå på. Och där hade de fördelen, och sen nästa PP som nu fick så vägde det över igen, att man fick momentum och kunde gå på det. Absolut, jo men så är det. Jag menar, hade de fått ett mål, eller hade vi fått kanske in ett par mål i början på matchen, kanske inte en helt annan match. Ja. Men försvara sig bra, duktig målvakt i titeln där också, som gör det jättebra också. Va? Och våra målvakt är också bra, ni har ändå ett par bra chanser också. Va? Jag vet att vi hade något stoppskott i första perioden också, när Blomgren bryter in där. Men samtidigt var det skönt när Kungälv gjorde 1-0 så studsade vi tillbaka direkt och gjorde bytet efter, gjorde 1-1. Så att, då tog vi tillbaka lite i matchen där, det var lite risk att det kanske skulle sjunka ner lite då när de fick... Ge Kungälv lite ett lockbete då, vet du, då går ju de bara direkt. Så att det är ju lite nervöst när man möter dem. Några spelare som du vill lyfta fram i ert lag idag som du tycker att förtjänar lite extra kräft? Ja, Bergman i målet, han var bra sist också mot Nybro också här hemma. Va? Så att all kräft till Fredrik där också. Han har blivit en jätte för oss här. Vi släppte ju bara jätte mot Nybro hemma också. Ja. Så att, han får väl pusha lite extra för det. Sen gillar ju nummer 2. Lukas Geis, jätteduktig. Ja, precis. Han har ju växt hela säsongen här också. Han har varit med ända från start också. Så att, han kommer att bli duktig i framtiden. Ja. Vad tror du om kommande matcher här nu? Hur känns formen i truppen? Hur känns det som att ni är liksom... Vi har ju genomgått lite stålbad här. Jag tog ju över efter Per här. I början på december då, när vi har haft ganska turbulent då i truppen. Vi har fått in lite nya killar då, Holst, den gamla göteborgare, och även då Gunnberg då, som vi har fått från Kolder här. Så.
Vi har kört ett väldigt tungt lag. Sista matchen körde vi med 10-12 juniorer. Nu har vi fått in lite mer rutin, så vi letar väl kanske någonting mer också vi kan få in då. Ja, men det är dags att lägga in, ändå nöjda med laget som vi har kanske. För att ja, kanske någon back till med lite mer skinn på nästan. Ja. Ja, jag är väldigt underbackbesättning också. Ja. Vi får väl se lite vad som händer, men jag hoppas att vi kan skapa fram någonting. Nu är vi spelade en vecka här till den här hårda veckan. Kanske en fördel också. Det är en fördel. Med sig en bra vinnande känsla om man två raka, så blir det lättare att liksom och ja, och det, ja, absolut. Och det går ju tufft, eller går ju fort här i början också. Men inte, om man inte är med, vi startar för någonting. Nu har vi 5 poäng efter 2 matcher hemma. Så att, jag är oerhört med att vi täppte till luckan direkt här från den första matchen. Ja, det kan vara viktigt. Ja, och jag, ja, absolut. Jag menar, mot Nybro här sist, när vi var med 2-1, så de hade 4 poäng efter, eller innan serien började här. Ja. Och hade vi förlorat den matchen, det var 7 poäng upp. Ja. Nu är vi istället förbi dem. Precis. Nu har vi 5 poäng och 4 poäng. Så att, det är en fördel för, om man säger då, Borås och Kungälv som lagar. Att det tror jag också. Så blir det mer press för de andra som har lite fördelar. Så att, ja, men det tror jag också. Så att, men jag hoppas väl att både vi och Kungälv kan klara av det också. Ja. Absolut. Det är alltid roligt med lite, det är ju lite derby ändå, ja, så att säga. Precis. Ja, men det blir spännande att se. Och, ja, ja. Får lycka till framöver då. Ja, tack så mycket. Ja, tack så mycket. Tack.